Vi är sex heltidsanställda. Under högsäsong med extra personal så är vi närmare 10 anställda. Ner mot Goring som funnits så pass länge så är det många kunder som har en relation till Goring. Man har varit med och varit in på Goring sedan man var liten. Och alla kunder blir egentligen stamkunder genom att man har en ganska lång relation till de flesta kunderna. Goring idag är en... Vi har ju ett bredare sortiment, det har utvecklats genom åren. Idag omsätter vi cirka 13 miljoner. Jon har något mål om att omsätta 15 miljoner. Alltså Goring startade ju då enligt vad som sägs med att morfars farfars far kom med en silltunna från Pite. Och idag, 117 år senare, så är vi femte generationen som står och fortsätter i, med ett lite annorlunda sortiment, men ändå med gårdingsanda. Lite annat än sill. Precis. Det är det enda vi inte har kvar.